Ja, vad skulle det vara? Tror du annat än den förglömmade ungen? Emil! Kom hit! Emil! Emil! Oho, kom och hjälp mig då, Alma! Ja. Kvick dig då, Alma! Skratt inte åt elände! I tre dagar åt de kräfter i Katthult så det var en glädje åt det. Dessutom rensade Emil en faslig massa kräftskärtar och sålde till prostinnan borta i prästgården för 25 öre litern. Pengarna delade Alfred och Emil så de fick hälften var. Du är knepig i affärer du, Emil. Jag tror allt du blir en redig affärsman när du blir stor.